Det är okej att svara fel. Det är okej att svara fel. Det är okej att svara fel. Nej då, det känns bra. Nu kör vi. Jag vet ju ettan gjorde i alla fall. Sen vet inte jag. Jag tror inte han gjorde så många. Kanske bara gjorde ett. Nej. Var det han som gjorde fyra? Okej. Ah, fy fasen. Sydkorea, Tyskland. Ah, kom igen nu. Det kan inte vara Egypten, då hade vi snackat om Sala. Det är Mexiko. Ja, det var tur det. Det var inte bra. Och det var inte bra att snacka. Åh, för fan. Det får ni klippa sen som ni låtsas som att kunde den bara rakt ut av. Inklusive straffarna. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15. Och så satt du väl 5 straffar. 20 då? Fan, ja, man blir lite stressad. Ja. Ja. Ja, men det funkar. Ja, men det funkar. De heter vuvuzelor. Den var den jag var hittills säkrast på. Vansinnigt jobbigt att lyssna på. Det var ju Ronaldo där ett tag, men det är väl Müller nu, va? Klose menar jag för fasen. Åh, det var dåligt. Ja, den var riktigt dålig. Oj, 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 oj. Argentina. Senegal kommer väl sen, är de inte det? Nigeria. Nej, men det här är riktigt dåligt. Kom igen nu. Nej, det står still. Nej, gud vad dåligt. Det här var... Jag var ju där. Jag såg varenda match. Nej, vad dåligt. Vänta nu. Vänta lite. Argentina. Alltså... Anders slog frisparken där. Jo, för fan. England. Förlåt. Förlåt att jag svär. England. England bara försvann där. Vad skönt. Tack, Alexandersson. Grattis. Jag är nöjd. Tycker det gick bra. Ja, det var några pinsamma moments, men det får man väl ta. Det hade jag nog ärligt talat räknat med. Men jag tycker det gick bra. Jag är nöjd.